Hörrni, nu måste vi gå in. Mitt i prick! Mitt i prick! Suveränt! Ja, men det är... Nu finns det en öppen spis som är lagom stor till rummet. Som Daniel bara har sett i tidningen! Den har sett en sån i tidningen! Ja, men det går ju att gå här till det. Ja. Ja, men vad härligt! Mm. Det här blev ju jättebra! Mm. Och köket. Och kylskåp. Och kylen. Ja, men det här är ju fantastiskt. Om jag känner bara... Men mamma, titta, soffa. En vit soffa. Grymt. Vilket stort rum det blev. Ja. Wow, till att kolla. Vad fint. Vad häftigt. Här kan man ligga och spela bara... En hel garderob. Det här är inte så schabraket vi hade innan här. Nej, jag får plats med rätt mycket. Åh, vad skönt. Var det? Åh, jag kan sova. Det känns som att det är en helt nytt hem. Och det är det ju. En helhet. Tack för all hjälp! Det här man har gått och burit på axlarna, det rann av så man blev den där lilla. Och då kände jag nästan att tårarna kom. Men nu känner jag att nu är det nya Birgitta som är stark och handlingskraftig. Så genialt. Tack för hjälpen. Det blev så bra det här. Ja. Sköt om det nu. Ja, tack. Hörru, du ska få en sak av mig. Ska jag få en sak av dig? En nyckel, ja. Så jag kommer in igen. Tack för lånet. Ja, varsågod. Jag kan låna ut den igen om det blir så här. Ta hand om det här nu, hörru. Ja. Och så lova mig en sak nu. Gör det färdigt. Tildes rum. Tildes rum, ja. Ja, men det har jag planer för. Mm. Perfekt. Liten applåd i alla fall. Ja. Jag har lärt mig två saker den här veckan. Det första jag har lärt mig det är att om man stöter på problem, ta tag i det på en gång. Hitta inga ursäkter. Det andra... Det är att om man är ensamstående med två barn så behöver man hjälp. För att det är väldigt, väldigt svårt att göra saker själv utan att få beröm.